Baka fram. Nej men gud. Det är jättekallt. Så in med din fot. Ni med? 1, 2 och... Viktor! Svetten! Svetten! Jag ska ge dig ett tips. Jag vet hur man gör när man undviker att gråta. Om man inte ska. Ja. Jag tror att han har... Hoppla! Hoppla! Har du någon sista kommentar? Nej, ingen. Ingen? Har du någon sista kommentar? Det sägs, jag kommer så här fina citat här nu, att det sägs att man är aldrig så dålig som på sitt eget bröllop. Då ska all gammal skit grävas fram och så här. Och man är aldrig så bra som i sin egen begravning. Då ska man ju hyllas. Och sen så sägs det också att skilja på sig är döens nula. Nu ska vi prata om döden. Men det jag fastnar för det är hur fantastiskt kreativa ni är och företagsamma och nyfikna. Jag tycker att ni har berikat Alando jättemycket. Jag har fått tillåtelse att få säga några ord fast jag inte är mentor. Därför att för mig finns det inget Alander utan er. Jag började samtidigt som er. Du tar inte livet för givet. Sparar inte till sen. Du har fått en öppen biljett. Skapar det bästa av den. Bara du hör din intuition. Bara du vet din sanning. Thank you.
sista tiden har ni varit ganska borta, rätt förklarligt. Ni har kämpat, ni har slitit med ert sista mål och mest. Tack och bort nu, är ni klara? Vi är ledsna, ni ska vara. Men ni fattar att ni skrattar. Äntligen så är det slut. Den elev som jag gärna skulle vilja ha hit fram heter Caroline. Bestämt att det ska gå till Kajsa. Och sen har vi då ett omvårdnadsstipendium som delas. Det blir Kajsa fick 2000 och det här är på 1000 kronor var. Och det går till Maja Bäck. Och den andra halvan går till Frida Jansson. Slut kommentarerna, Matilda. Nej, gå. Nu är fan klar med dig.